Dell OEM har precis öppnat vårt nya IoT-lab i vårt Solution Center på Irland. IoT-labben är till för att våra kunder ska ha möjligheten att utveckla och testa sin applikation på Dell hård- och mjukvara. Så det våra kunder behöver göra är helt enkelt att ta med sig sin mjukvaruapplikation och önskade endpoint-devices som ska koppla upp till Dells hård- och mjukvara. IoT är ett kraftigt växande område inom Dell och vi uppmanar våra kunder och partners att ta tillfället i akt att använda vårt Solution Center för att testa sin IoT-applikation. Här har vi ett proof of concept där vi visar Internet of Things. Hur vi har gjort detta är genom att vi har satt sådana här system på våra IoT-lab för att följa hur bina jobbar för att på så sätt liksom få inblick i hur de här bisamhällena fungerar på ett sätt som man inte har kunnat möjliggöra tidigare. Så vad vi har gjort här är att koppla upp den här väldigt enkel, billig industri-PC man kan köpa på nätet till vår IoT-gateway. Så skickas det sedan vidare till en Dell Boomi som är så att säga, själva plattformen. Och utifrån den kan vi aggregera och ta fram de värden som vi önskar eller som kunden önskar för att på så sätt enkelt visualisera det.